Då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt av Studio AIK Live och idag så har vi med oss Marcus Bring som jobbar som fotbollsanalytiker för exempelvis Fotboll Stockholm. Och ja, för er som har följt Studio AIK Live så är du ju inte ny då, utan du har varit med här 2-3 gånger tidigare. Mm, något sånt där. Gått igenom lite spiders. Exakt, mycket, det är alltid spiders. Och det är det också. Och lite annan intressant statistik. Absolut. Så vi ska prata lite speciellt om nyförvärven och gå igenom lite spiders. Men vi ska ju också ringa upp Robin Tihi och Taha Ayari nere från Portugal. Det gör vi om ungefär 20 minuter. Men till att börja med Marcus då, hur är livet som fotbollsanalytiker? Nej, det är bra. Nu har jag ju kört hos Fotboll Stockholm sen årsskiftet på riktigt. Och det är sjukt kul. Mm. Det är mycket som händer nu med silly season och mycket analyser av nyförvärv och sånt. Så att, men det är jätteroligt. För du analyserar, nu vi får på Stockholm såklart mycket Stockholmscentrerat då, men annars också internationell fotboll. Ja, absolut. Mm. Nu kanske mest på min Twitter privat, men det har väl varit en stor grej tidigare också. Mm, just det. Och när du tittar på fotboll då, hur mycket sitter du och analyserar? Det beror väl på. Jag kan väl märka mer nu sista året när jag faktiskt har jobbat med det på heltid. Att man försöker koppla bort lite när man väl är hemma och kollar liksom på fritiden. Mm. Men det är klart att jag vill hänga med. Och om jag vet att jag ska på något sätt göra något jobb kring det efteråt, då kollar jag ju ordentligt och verkligen fokuserar. Om du ser en intressant spelare, går du då liksom, okej, nu det här, är han så bra som jag tycker att det ser ut som, och går in och kollar hans data då, så att säga? Ja, det händer ju ofta. Ja. Att jag kan se saker hända under match och sen gå och kolla på... Ja, med de siffrorna och de databaser jag har och kollar om det matchar det jag ser eller om det är någonting som bara är en tillfällighet. Eller... Mm. Så absolut, det är ofta jag crosscheckar. Så. Mm. Mm. Spännande, och det ska vi göra nu med alla AIKs nyförvärv som sagt. Innan dess bara, om vi tar och tittar på AIKs värvningar in och ut, AIKs transferfönster. Vad säger du här som fotbollsanalytiker om fönstret som AIK har gjort, om spelarna som lämnat och som då ersatts med de till vänster? Tycker ju... Det är ju många av namnen ut som man verkligen... Man vet ju att de alltid skulle vara svåra att ersätta. Tänk på Seb Larsson, Mikael Lustig, Stefanelli såklart. Så att det är några stycken tunga gubbar ut. Men jag tycker transferfönstret in har kanske varit... Det är, alltså, nästan alla namnen går mig igång på något sätt. Mm. Så det är mycket att se fram emot och se hur de presterar. Men... Alltså, överlag rätt optimistisk för AIKs skull. Mm. Vilket namn skulle du säga är det tyngsta tappet för AIKs del? Svårt. Tror Micke Lustig är jobbig. Okay. Speciellt med tanke på med mittbackspositionen. Om Brännan nu vill köra treback. Mm. Och Milosevic är lite osäker skadestatus trots allt. Med huvudet då. Jag tror Lustig hade varit så otroligt perfekt också som den här högra innebacken med tanke på hur bra han är med fötterna och hans passningsspel. Så jag tror att den är ganska, ganska tuff, men också Seb Larsson med kvalitet och rutin såklart. Lustig fick ju pris också efter säsongen som bästa försvarare utifrån data och analys. Och så här, tror jag att tror att han fick. Ja, men det är möjligt. Och när vi pratade om honom i studion så kom vi också fram till att han är nästan lite underskattad om man kollar på alla siffror som han plockar. Nej, men det är ju en sån gubbe som alltid har. Men i alla fall nu, sen han kom tillbaka till AIK, så alltså hans passningssiffror framförallt har varit så här top notch. Han bryter linjer otroligt ofta med sitt passningsspel. Och det är det jag tror hade varit så fint i Brännans spelsystem att ha den spelaren, för att han alltid, Brännan brukar gilla att ha ytterbackar, eller yttre innerbackar som bryter linjen med bollen. Och hade Lustig varit perfekt, och just om Milosevic inte är helt fit så är det kanske ett litet frågetecken just där. Jasmir Halitis står inte med på spelare in, eftersom han tillhör AIK innan och sådär, men hur mycket tror han kan ersätta Mikael Lustig då, till exempel? Ja, nej, men det är ju en sån, då får man ju den här bollprogressionen. Mm. Kanske, han är duktig passningsspelare också, men framförallt när han bara drar iväg med boll. Det är liksom, det är häftigt att se på. Och han är ju snabb som bara den, så får han vara frisk och allt sånt där, då tror jag att det är ett jättetillskott. Mm. Och av de spelare som har kommit in till AIK då, vilket namn går du igång på mest här? Alltså, hade jag bara utan att... Nu har man ju sett försäsongen lite, men Omar Faraj först och främst, liksom bara baserat på det jag visste tidigare. Mm. Tycker han var otroligt bra i Degerfors verkligen det halvåret. Men av det vi sett hittills så gillar ju Rui Modesto extremt mycket. Mm. När han får vara höger wingback och bara attackera yta och komma högt upp på banan, då är han... jäklar vad han passar perfekt in i den där, i den rollen. Ja. Vad var det du gillade så mycket med Omar Faraj då när du såg honom i Degerfors? Kanske framförallt förmågan att komma till målchanser.
Och han har, jag tror många, alltså han stångas ju med mittbackarna liksom. Det är ju 100% körning hela tiden. Men just den här förmågan att komma till målchanser gång på gång på gång, det är inte många som har det. Och han har haft lite problem med ineffektiviteten, vilket han måste slipa på såklart. Men det brukar också komma till så mycket chanser som han har gjort, då brukar det ge med sig. Då brukar det liksom ändå innebära x antal mål per säsong. Så han har ju redan det viktigaste i min bok. Och om vi kollar på hur AIKs trupp ser ut just nu då, så ser vi att vi har delat upp det. Målvakter, mittbackar, ytterbackar, innermittfältare och sen har vi ytter slash offensiv mittfältare och så har vi anfallare. Där Victor Fischer fick gå in skulle också kunna gå in under ytter slash offensiv mittfältare. Verkar vara en väldigt mångfacetterad spelare. Vad säger du när du ser på truppen på det här sättet? Är det någonting du reagerar på eller reflekterar över? Ja, men kanske lite, jag tycker mycket är väldigt bra, men kanske lite frågetecken kring vem som ska spela sittande mittfältare. Nu har ju Bilal trots allt stannat kvar, vilket kanske inte var helt givet, men det gjorde han. Det är klart att man kan spela han som sittande med Jimmy Durmaz och Magashi framför, men då saknar man ju lite den här bollvinnartypen på mitten som man kanske hade med Seb förut, som man har i Abubakar Keita. Just det. Lite oklar status på honom möjligtvis och kvalitet. Ja. Men det är väl just hur de ska lösa den balansen som kanske jag tycker är liksom visst frågetecken. Om det är en 3-5-2 och de tre som nämner spelar där inne, då har du också Fischer, Gudetti och Faraj som slår som två anfallspositioner. Nej, exakt. Så då, om Fischer skulle droppa ner någon form av 10, då är det bara två stycken av de där inne i mittfältarna som spelar. Ja, nej, det är just den väldigt mycket namn på centrala positioner där brännaren måste hitta någonting som funkar. Och då är det kanske balansen defensivt som jag oroar mig. Och då har vi inte nämnt Vincent Till heller, som är en spelare som jag vet att du gillar. Ja, nej, jag tycker han är riktigt bra. Sen är det mycket snack vet jag och kollega om han är värd de här 10 miljonerna det rapporteras om att han ska kosta att köpa loss i sommar eller vad det är. Men jag tycker verkligen att han fick lite väl mycket skit i höstas, för jag tycker han var en av få spelare som fick saker att hända. Och tycker han varit jättefin nu på försäsongen också. Så att, nej, jag tycker att han är väldigt, väldigt bra. Är det någonting då som du tycker att AIK behöver få in mer till truppen inför året? Det börjar väl ändå ta sig nu när Fischer och Keita har kommit in. Då tycker jag man täcker de flesta profilerna. Så jag kan liksom inte pinpointa en profil jag tycker att AIK saknar nu. Nej. Jag tycker de har allt egentligen. Så nej, jag kan faktiskt inte hitta något akut. Jag tror man landar i, det här kommer ju vara truppen liksom till 99%. Ja precis, så är det nog. Men vi går in på nyförvärven då och vi börjar med de offensiva spelarna. Vi har pratat om Victor Fischer lite redan. Och vi tar och tittar på hans spider. Ser ut så här då har han jämfört det blåa i league average i den belgiska ligan. Precis, och det här är ju då från säsongen 2021-2022. Han kom ju där till den här säsongen, spelade första halvan, var ordinarie, Antwerpen gick jättebra, låg i toppen. Sen opererade han sig och missade resten av säsongen. Ja. Och sen var han ju petad liksom den här säsongen. Så det här är ju det man har att gå på första halvan av förra säsongen. Men gjorde det bra, spelade ju offensiv mittfältare typ, ganska centralt, ganska högt XG-värde. Så kom till väldigt mycket chanser, många touch i boxen. Det är väl det som sticker ut, en målfarlig offensiv mittfältare. Kanske inte riktigt har den där kreativiteten som jag och jag tror många andra också kanske förknippade han med innan man grottade ner sig lite mer i siffrorna. Vilka parametrar är det som du menar skulle visa på kreativiteten? Då är det då XG assisted och passes to box till exempel där nere till höger. De är ju liksom strax över genomsnittet. De är inte ute i kanten och då indikerar ju det då att man är topp i ligan. Så XG och touch i box och bara målfarligheten generellt är ju det som har varit hans grej i Belgien i alla fall. När du ser den här spidern, hur bra är den? Liksom, om man bara ser den så här, hur skulle du ha reagerat på den utan att du visste att det handlade om Fischer? Att den är bra, absolut. Inte liksom en toppspelare i ligan. Så att han saknar väl några nivåer för att vara på den nivån. Men absolut bra, den är över genomsnittet. Men framförallt att det är en ganska tydlig profil. Att det är just målfarligheten själv som sticker ut från honom. Kan det ha haft att göra med att han har kommit tillbaka från en skada också? Med tanke på att han tidigare, om man jämför med tidigare hans karriär, så känns det som att han inte skulle vara en toppspelare i Belgien. Känns det lite märkligt också. Ja, jo, nej, men så kan det vara. Så var det. Han hade ju en säsong i FC Köpenhamn 18-19 när de vann ligan och han alltså, troligtvis var bäst i ligan. Så han har ju en högsta nivå som är, alltså kommer han upp till den, vilket jag ändå tycker är
hyfsat sannolikt med tanke på nivån allsvenskan är på. Den är inte en jättebra liga, sämre än Belgien, sämre än Danmark. Mm. Så får han bara vara frisk, och han säger väl själv att han ska damma av sig med rosten eller vad det är han har sagt. Mm. Så han medger ju själv att han inte är fullt fit och inte helt matchtränad. Men kan han komma upp till det, då tror jag att vi har att göra med en toppspelare i allsvenskan, absolut. Mm. Ja, spännande. Vi får väl se hur han kommer in i allsvenskan, Victor Fischer. Om vi går vidare till nästa spelare, det är Omar Faraj. Mm. Och tar och tittar på hans. Det här har vi en speciell spider, eller? Är det bara min känsla? Det brukar ofta vara som med strikers just, att man är ganska få strikers som är liksom verkligen allround och har det kreativa och det målfarliga. Men återigen, touchar man kanten av någon parameter, då är man ju topp 5% i ligan på positionen. Och det är ju det Faraj är med XG och skott. Han skjuter extremt mycket, men det resulterar ju också i att han kommer till väldigt, väldigt mycket bra chanser. Och om man tar fjolåret så tror jag, om jag har rätt i huvudet nu, så var det bara Jeremejeff som kom till fler chanser i genomsnitt per spelad minut. Och Farajs problem var ju då att han var oerhört ineffektiv. Alltså det hade han verkligen problem. Och det är det där expected goal per shot då? Det är ju snarare genomsnittsläget. Okay. Alltså hur bra lägen. Utan, nej, det kan man väl inte riktigt se på Spiden. Men, men jag vet att hans XG-siffror är ju högre än antalet mål. Ja. Så han har haft problem att förvalta det. Men också ganska litet underlag. En halv säsong är inte jättemycket. Så att, får man det över en längre tid och kanske det där jämnar ut sig. Och då kommer Faraj göra väldigt mycket mål. För han skjuter mycket? Ja. Han gillar att skjuta. Och det är ju inte alltid, det är ju det du pratar om, XG per skott, att det är genomsnittligt. Att ibland tar han ju inte skott från de bästa lägena. Ja, just det. Så de här riktiga målskyttarna ofta, typ boxspelarna, Jeremejeff återigen som han skjuter ligan senast. Han är ju i taket på XG per skott för att han tar bara skott när det verkligen är bra lägen. Ja. Medan Faraj kanske skjuter långt ifrån ibland, lite sämre lägen. Men han är en bättre dribbler än det allsvenska genomsnittet. Och det är inte högt över, men det är ändå någonting som är betydande. Och det där har varit ännu högre, till exempel när han spelade i BP. Då var han bland de bästa i den serien av anfallarna. Och när han gillar att droppa ner och attackera backlinjen. Mm. Och det gör han jäkligt bra ofta. För han har ju han är ju relativt snabb liksom. Ja. Plus att han är kraftfull och har en bra teknik. Så att han gillar absolut att attackera backlinjen med boll själv och är skicklig på den. Men huvudspelet kanske han kan förbättra lite då? Ja, nej, där har han ju inte, har väl inte riktigt använts i en sån roll. För att han har såna, inte jättelång, är väl inte jättekort heller. Men huvudspelet är väl ingen specialitet. Och kreativiteten har han inte heller riktigt haft i Degerfors i alla fall. Är det där league average för anfallare? Exakt, alltid för positionen. För positionen. Ja, precis. Just det. Ja, precis. Okej. Okay. Ja, nej, för man tänker ju honom, man har ju mest hört det är en väldigt stark spelare. Mm. Att det är en stark anfallare och liksom rivig. Mm. Så det är då just som man reagerar på att det är de här, att han är bra på att dribbla då, så att säga, också. Att ta sig förbi motståndare. Ja, ja, nej, det är han. Och det är kanske lite överraskande med tanke på den spelstil han har. Att han kanske kan upplevas som lite med kraftfull och kanske lite klumpig ibland. Men det är han inte. Och jag tror framförallt att han kan passa bra med Guidetti när de får till samspelet. För Guidetti vet vi vill droppa. Ja. Han gillar att skapa för andra. Och om Faraj då bara kan ligga på rulle i djupled och göra livet jobbet för mittbackarna, då kan det nog finnas läge och yta för Guidetti att briljera och Faraj att göra en jäkla massa mål. Ja, spännande. Mm. Då går vi vidare till Elias Durmas. Och här är det mycket rött. Ja, så här ska det se ut. Nu är vi offensiv mittfältare då i Division 1 och det är väl just att det är Division 1, och det får man ju ta med sig såklart. Men alltså när man är så här dominant som han var i ettan, då är det helt rätt av AIK i det här fallet att chansa. Jag vet inte om det är en chansning, men han var inte så dyr. Det är helt rätt att satsa på dem i alla fall. Och det vi sett på försäsongen tyder ju också på att han är redo. Mm. Och jag är ganska säker på att han är redo för allsvenskan. Och han har ju liksom allting. Han är ju superkreativ, tar väldigt mycket skott, ligger högt på XG. Gör sin gubbe på successful dribble som vi ser väldigt ofta. Så alltså det här, i Division 1 var han en komplett spelare och bäst i serien. 15 mål, 12 assist.
Det är väl en no-brainer att gå för en sån här spelare, alltså när man som scout ser den här spidern, även om vi pratar om division 1, så måste man ju se att det här absolut kan hålla på allsvensk nivå också, om man är så pass högt i toppen. Liksom. Ja, men det är väl det, man brukar ofta prata om hur väl spelare översätter sina kvaliteter från en sämre liga till en bättre liga, men när man är så här bra och så dominant i en sämre liga, då är det verkligen en no-brainer att chansa att ta det här flyttet en division upp, liksom, att han hoppar superettan för att får han liksom något liknande utslag i allsvenskan, då pratar vi om en riktigt, riktigt bra spelare på allsvensk nivå. Passningsprocenten i genomsnittet. Ja. Är det för att det är en kreativ spelare som försöker slå lite mer avgörande passningar? Exakt, det är väl ungefär så man bör se den. Det betyder väl egentligen inte jättemycket om man... Alltså det är klart att det får det bra om man skapar jättemycket chanser att slå varje passning till rätt adress. Ja. Men ofta så blir det ju på bekostnad av passningsprocenten när man är så riskfylld i sitt spel som spelare som Durmaz här. Ja, men det är som man kan ju kolla på vilken toppspelare i Europa som helst, och de kommer ha låg passningsprocent troligtvis om de är kreativa. Så det här är ändå spelare som det låter på dig som att du också är lite nyfiken på att se i allsvenskan då? Ja, 100%. Jag vet inte hur många gånger jag twittrade om honom i fjol just för att hans data alltid stack ut. Liksom. Okay. Och det var klart man hade den här, alltså det är fortfarande bara division 1, blalala, men han höll hela säsongen, dippade egentligen aldrig. Och för mig var det, som du sa, en no-brainer att någon allsvensk klubb skulle plocka honom. Och är 22 år gammal är inte liksom... Nej, han är inte 25, 26, utan det finns ju utvecklingspotential fortfarande. Och det känns som man är redo när man också pratar med honom och ser honom i media. Att han är i huvudet på rätt ställe, och de här åren i lägre divisioner tror jag har gjort något med hans psyke. Och han har verkligen förstått att det här behöver jag göra för att nå toppen, och nu är han på väg. Vi tar hans bror Jimmy och går igenom lite hans statistik här innan vi pratar med Robin Tihi och Taha Ayari nere från Portugal. Då har vi Jimmy Durmaz här, och här är League Average, inte Division 1, utan här pratar vi turkiska Super League, så här är det kanske lite tuffare konkurrens då. Lite högre nivå. Ja, vad säger du om hans spider? Nej, exakt. Så han har ju blivit... han är inne i mittfältare nu för tiden. Och det här är då inne i mittfältsmallen på spidern. Och jag tror många, inklusive mig, var lite förvånade över hur bra siffrorna faktiskt såg ut. Och det är bara att kolla på Progressive Action, så att han bryter ju linjer, eller bröt linjer i förra säsongen i Turkiet på löpande band, och det betyder att han helt enkelt, han tar bollen framåt. Han ser till att bollen kommer in till farliga ytor och framåt i banan. Mm. Utöver det så är han ju liksom ganska högt upp på extra assisted och passes to box, så han är ju väldigt kreativ för att vara central mittfältare. Men också lyckade dribblingar, så ligger han ju högt. Så att han har gjort väldigt mycket bra, men det är ju framförallt spelet med boll och det kreativa som sticker ut. Defensivt har han ju... Ja, det är inte det han kommer ge. Han kommer inte en bollvinnare. Nej, precis. Hur bra koll har du haft på hans positionsförflyttning genom karriären? Inte, alltså jag vet ju att han var ju ytter för några år sedan. Liksom. Ja. Men sen så var det ju någon tränare som, det sa ni ju för inte så länge sedan, kommer jag inte ihåg vem det var, men det var väl bara, säg, 3 år sedan. Fatiterum kan det ha varit i Galatasaray. Hur som helst, så han flyttade ner på innermittfältet för kanske 3-4 år sedan. Mm. Och har ju gjort det bra där. Mm. Men kanske framförallt i Fatih Karagümrük nu senast, så var han ju absolut en av deras bättre spelare. Ja. Han verkar själv gilla väldigt mycket att ha hamnat där och lite mer boll. Och man kan tänka sig också när man blir lite äldre och vill så här. Ja, nej, det är nog skönt. Och han är ju skicklig med boll liksom, så jag kan verkligen förstå att det är det. Han måste ju få utrymme att inte, han ska inte behöva ta det här, alltså det defensiva ansvaret. Han behöver någon städgumma. Ja, det är jag ganska, ganska övertygad om. Om Keita funkar till exempel, att det finns att han är bra, då kan det ju vara en fin duo på liksom... Ja, men som ska bygga spel och sånt. Mm. Men okej, innan vi lämnar Jimmy Durmaz bara, hur tror du att han kommer att anpassa sig till allsvenskan? Vad tror du om hans vår? Jag tror att den kan bli bra. Förutsättningarna är ju där. Han är ju uppenbarligen presterat på en bra nivå i en bättre liga än allsvenskan. Sen är inte turkiska ligan riktigt vad den var för 10 år sedan. Den har försämrats ganska kraftigt, men det är fortfarande en bättre liga än allsvenskan. Nej, men jag tror att han kommer prestera bra så länge han kommer upp i liksom fysisk status. Han har väl kanske gnällt lite på det nu under försäsongen att han inte riktigt är där än och att han har ganska långt kvar. Men alltså, rimligtvis så kommer han ju lösa det, och då tror jag att han kommer vara en bra allsvensk spelare. Nu hör jag någonting i alla fall i min snäcka här. Kan det vara så att... ja, där har vi ju Robin och Taha. Hur är läget i Portugal? Nej, läget är bra. Ni hör oss, va? Ja då, vi hör oss. Eller vi hör er. Ja, men perfekt. Nej, men läget är bra här. Ja. Eller hur säger du då, Tom?
skönt väder faktiskt. Det är bra väder. Ja. Lite grann i alla fall. Ja, precis. Nej, Hammarbys läger i Marbella, det håller på att regna bort. Så ser man bilderna bakom er, det ser ganska härligt ut. Men under lägret då, hur... Det pratas mycket om att man åker ner för att liksom lära känna varandra bättre och sådär. Upplever ni att ni har kommit närmre varandra i laget under de här dagarna? Ja, men verkligen. Jag menar, man sitter ju alltid och äter alla måltider tillsammans. Vi spenderar ju i princip alla dygnets timmar tillsammans. Liksom. Du bor ju två och två, så man kommer verkligen närmare som grupp. Vi har aktiviteter här, vi har en femkamp, så vi är teambuilder, som man brukar säga. Jag förstår. Och Taha, jag tänker både du och Robin är väldigt unga. Hur mycket vågar ni ta för er, dels på planen men också i gruppen utanför planen? Ja, som du säger, vi är kanske de yngre i laget, men samtidigt måste man ta en plats. Om vi pratar på planen så tycker jag inte ålder ska spela någon roll, utan du ska göra din uppgift. Sen utanför planen, man observerar lite hur man ska bete sig och sånt, men vi känner varandra så pass bra att det är inga problem faktiskt. Mm. Jag hörde från Acke att ni hade med er ett gäng olika PlayStation-konsoler ner till Portugal. Hur mycket Call of Duty och annat blir det på hotellet? I början av veckan kanske så spelade jag ganska mycket på den tid, men annars är det inte så mycket faktiskt. Vi umgås väldigt mycket. Ja. Vad säger du, Robin, om att apropå frågan innan att ni är bland de yngre i laget, och hur mycket har du känt att du har kunnat ta för dig nu när du har kommit tillbaka till laget? Så för mig har det varit en självklarhet. Jag brukar ofta ta för mig, så att, det har faktiskt inte varit något problem alls. Nej. Hur tufft har det varit? Alltså, jag tänker på träningspassen som Brännan har kört med i Portugal. Hur hårt har ni tränat? I början av lägret så var det var stenhårt. Vi började direkt med två dubbelpass efter varandra. Och då körde vi liksom, det var intensivt. Det var att man skulle jobba, springa och kämpa. Så det var hetsigt, men kul samtidigt. Speciellt för oss, för mig och Tal, liksom, vi gillar att jobba hårt. Men sen nu när matcherna har kommit så har väl avtagit lite, eftersom vi har ju matcher, så man kan inte vara helt 100% död till dem. Nej. Så det har varit en bra blandning. Jag måste fråga dig också, Robin, bara hur känns det att vara tillbaka i AIK? Det är fantastiskt. Jag har alltid sagt samma sak, att AIK är mitt lag, så det är alltid skönt att vara tillbaka. Mm. Hur skulle du beskriva skillnaderna att vara i AIK när du var här senaste vändan kontra att komma tillbaka till klubben idag? Jag skulle väl säga att mycket beror på en personlig utveckling. Då hade jag precis kommit upp till AIK och nu är jag vändor. Så att jag skulle säga att några skillnader är väl... men det känns lite mer sammanhängande nu. Då var det väl kanske lite mer så här, grupperingar. Kanske var lite mer äldre och yngre. Nu känns det mer som att vi är ett samlat lag. Liksom. Mm. Ja, men det låter bra. Men hur mycket skulle du själv säga att du har utvecklats då under dina år i AFC och i IFK Värnamo? Personligen tycker jag att det är något enormt. Främst är det väl, det kanske inte är liksom, kanske det ligger i det fotbollsmässiga, utan det är väl främst psyket och hjärnan och spelförståelse, hur man ser på fotboll liksom, skulle jag säga. Det har jag utvecklats med, tycker jag. Vad är det som du har förändrat då, eller utvecklat, skulle jag säga? Kan vi säga rent taktiskt, hur man kan se ytor som öppnas, hur man kan tänka i uppspel, men också sådana här, man brukar säga juniormisstag, att man kanske inte bara spelar enkelt hela tiden, utan du försöker dig på något speciellt, men samtidigt inte att du gör något riktigt, riktigt dumt. Mm. Du vågar mer på planen? Ja, men både det och sen att man försöker ta för sig. Men samtidigt att man kanske inte bara spelar
på marken hela tiden, hela vägen från målvakt, utan att ibland så kanske en längre behöver komma här och där. Hur Taha skulle du säga att det har varit att få in Andreas Brännström som tränare för AIK? Det är en bra tränare. Det är bra att han är här. Han har styrt laget åt rätt riktning, vad det ser ut som just nu, och ja, vi alla är riktigt glada för det. Så jag tycker att det är en bra tränare, men också en bra människa att man kan prata med. Liksom. Så det är jätteskönt att han tillsammans med den andra staben kompletterar de varandra perfekt. Ja, precis. Jag brukar fråga hur det är att ha Brännan, lite just för att han är så pass fotbollsnördig också. Hur nördig är han och Messi tillsammans, skulle du säga, Robin? Nej, de är nördiga. Men jag tycker också att jag är rätt nördig i det, så att det är intressant när man kan snacka liksom om taktik och vad som händer ifall man gör det här eller det här och sånt. Ja. Hänger du med på all taktik, Taha? Ja, nej, det är mycket såklart nu när vi inte har så lång tid på oss fram till cupmatcherna börjar, så allt måste sitta. Men det är mycket på en gång, men det är rätt mängd av teori också. Det är inte för mycket och det är inte för lite, så man hänger med bra. Måste också fråga dig, Taha, om Yassins resa. Dels att han, hur bra allting har gått för honom, men bara hur häftigt har det varit för dig att följa honom, och nu när han faktiskt också har gått till Premier League och Brighton? Ja, det är såklart jättehäftigt. Jag vet ju vad han har gått igenom, jag vet resan han har tagit, alltså både från insidan, hemifrån och på planen. Så nej, han har tagit jättestora steg och väldigt stolt över honom faktiskt. Förstår det. Men matchen mot Brentford, det kändes som att det var en ganska hård match. Många dueller, mycket kamp på planen, var lite grinigt stundtals. Hur skulle du beskriva matchen, Taha? Du sa det bra där. Det var mycket, mycket dueller, mycket aggressivitet från båda hållen. Men till en grad där jag tycker att båda lagen gör det tillräckligt. Vi båda trycker på hårt och man får smällar och man delar ut smällar. Det var lite så under den matchen. Ja. Hur mycket smällar delade du ut? Jag tror jag delade ut en och annan kanske. Fick några också, så nej, det var bra. Bra för utveckling. Apropå att du tar för dig mycket. Men du gjorde mål också. Berätta om målet. Det var ett fint mål och fint samspel med Elias Durmaz. Ja, faktiskt. Det är en boll som jag ser tydligt att jag kanske vinner om jag går. Så jag satsar och går fullt. Vinner bollen, och jag har pratat mycket om på taktik och sånt att hålla bollen centralt när vi kontrar. Men om det inte finns läge till det så spelar vi där ytorna finns. Så jag spelar till Elias och fullföljer min löpning in i straffområdet och en bra pass tillbaka, så det är bara att avsluta. Liksom. Ja, fint. Jag frågade Robin om hans utveckling senaste åren. Hur upplever du din egen utveckling, Taha? Nej, jag tycker att jag har kommit upp till A-truppen förra året, i slutet av förra året, och tycker jag har tagit stora steg från den, alltså från den perioden, eftersom att man tar tips från de äldre när man är här, och man tar stora steg tycker jag själv, faktiskt. Har du något personligt mål med säsongen? Personligt mål? Nej, det skulle jag inte säga, men bara kriga på och göra det jag är bra på, så brukar oftast gå bra. Vad säger du om matchen mot Brentford, Robin? Nej, men lite samma som Ta sa, att det var mycket dueller, men jag tyckte ändå att båda lagen höll på en rimlig nivå liksom, så att det inte blev överdrivet. Stundtals hade vi väl bra sekvenser, men det fanns mer att önska, tyckte jag, rent alltså fotbollsmässigt, att hur vi kan skapa våra egna övertag med bollen. Men det var lite svårspelat på planen, men ja, vi krigade på, och sen var det viktigt ändå till slut vinna på straffarna. Du hoppade väl in och satte ner foten direkt? Ja, jag var lite kom in som sexa, så det var lite nytt, men det kom sen liksom, man jobbar in i det. Var det för att fylla ut, eller finns det någon tanke om att du kanske ska spela där var det lider? Nej, men där och då tror jag det mest handlar om att fylla ut.
i och med att jag bytte med Jesper Ceesay, och han var liksom inte, han kanske inte var där för att spela 90 direkt. Nej. Så tyckte de att jag kanske var i ett fysiskt lag att kunna spela. Mm, jag förstår. Hur bestämde ni vilka som skulle ta straffarna? Nej, men vi, de som kände, de kände sig heta fick liksom, ja, men räcka upp handen och säga. Och sen ja, hittade vi 5 stycken där, så då var det bara att köra liksom. Så de som ville slå, de valde det själva, om man säger så. Hur sugen var du på tan? Jag tänkte väl att jag kanske låter de lite mer offensiva spelarna ta först, men hade den sjätte kommit hade jag nog varit där. Mm. Nej, det är fint. Hur känns det i formen för dig då, Robin, inför säsongen? Hur mår din kropp och din form? Nej, men kroppen mår bra. Jag tränar på som vanligt, kör lite mer extra styrka och försöker göra så mycket jag kan så länge jag liksom håller kroppen fräsch till nästa träning och nästa match. Men alltså rent fysiskt sett tycker jag att jag är, det är bra. Är det styrka som du jobbar på mest liksom för att utvecklas vidare i ditt fotbollsliv, eller vad tränar du på själv just nu? Nej, alltså det är mest två delar. Det är ju både det liksom rent tekniska och sen fysiska. Det är ju, jag jobbar ju både på styrka, men samtidigt också typ just nu så försöker jag jobba på mitt tillslag. Okej. Okay. Mm. Har du något mål med den kommande säsongen? Nej, men inte något personligt mål så där, utan det är väl mest som det gamla vanliga svaret att man ska utvecklas så mycket som möjligt, spela så mycket som möjligt, men ja, inget sånt här som jag har skrivit ner typ. Nej. Och vad är målet för laget? Vinna dubben. Enkelt, ja, kort och gott. Ja. Mm, underbart. Sista frågan då, nyförvärvet Victor Fischer, ny in i laget. Vad har du fått för första intryck av honom, Robin? Nej, men han är en väldigt, väldigt skicklig fotbollsspelare. Man märker direkt på typ ifall det kommer en svår pass till honom eller han hamnar i en svår situation, hur han löser det galant. Han har alltid, ja, men hjärnan på rätt plats, så han vet vad han ska göra i nästa sekvens. Man märker alltså det är från utanför Sverige, om man säger så. Vad säger du, Ta? Nej, jag kan instämma med Robin. Det är en bra människa, han är snäll. Kommit in bra i gruppen. Sen tycker jag också att, som Robin säger, man märker på träningarna. Han är duktig. Han har ändå spelat. Man märker att han har spelat i storklubbar i Europa. Ajax, Köpenhamn. Så nej, det är en riktigt bra fotbollsspelare faktiskt. Mm, mm. Vilka bor ni med på läget? Bor ni tillsammans? Nej. Vem bor du med, Robin? Jaha. Det är jag bor med Viktor Andersson. Okej. Ja. Och jag bor med Magashi. Ja, okej. Maga. Nej, för jag hör att Milosevic bor tillsammans med Gretti och så här. Det var inte snack om att dela upp det lite så att det skulle vara de äldre och de yngre, utan det var bara man. Hur gjorde ni? Fast jag tror faktiskt att det var lite, alltså random faktiskt. Okay. Sen nu bor jag här med Viktor Andersson för att de bytte lite med rummen för att vissa behövde åka härifrån. Men jag tror faktiskt att det var lottat, tror jag. Okay. Om man tittar på liksom grupperna. Ja, okej. Okay. Så men Milosevic och Gudetti hamnar ändå i samma rum. Det är suspekt. Ja, det är det, men kan vara att de kanske hade något att säga till dem kanske. Jag vet aldrig. Dessutom hörde jag från Acka att de också har balkonger där det finns solläge, så man blir extra misstänksam. Det är det jag menar. De kanske hade något att säga till dem. Ja, precis. Hur är det att bo med Magashi då? Det är bra. Jag bodde nära han i Värnamo, så att just det är bara en fortsättning. Vi sover mycket. Ja, det var det han sa när han var här i studion. Jag gillar att sova. Ja, jag med. Så vi sover tillsammans. Vad skönt. Ja, roligt. Nu, jag sa att det var sista frågan om Victor Fischer, men nu kommer den då. Om ni ska möta FC Köpenhamn i morgon, vad tänker du, Robin, om den drabbningen? Det är ett bra motstånd. Topplag i Danmark, så att det kommer bli en bra match. Sen har jag för mig att det är deras sista träningsmatch innan säsongen börjar igen för dem, så att de ska ju vara i sitt toppslag liksom. Mm. Men vi är där för en bra drabbning, en bra match. Vi ska ge allt.
Och sen, alltså, såklart så ska vi gå för att vinna. Det är ändå Danmark, ett danslag vi kör mot. Så att Sverige mot Danmark, det måste vi ta. Mm, verkligen. Ja, det blir kul. Och så Victor Fischer med FCK-historiken och så har vi Jordan på andra sidan. Så det finns mycket spännande detaljer i matchen också. Matchen börjar 20:30 svensk tid, sänds på Expressen för alla som vill se den imorgon då. Så har vi sagt det också. Men Robin och Taha, tack för att ni tog er tid och snackade lite med oss här. Och ha en fortsatt trevlig dag nere i Portugal. Tack, tack. Samma. Hej. Hej. Hej, hej. Ja. Mm. Såg ut att ha det trevligt. Mm. Verkligen, verkligen. Gudetti och Milosevic-lottningen, det känns suspekt som sig. Precis, rummen ska ha lottats. Och då ja, det... visar det sig att Gudetti och Milosevic, de fick gå tillsammans och solläge. Ja, nej, det är... Ja. Nej, där är man nyfiken på om det faktiskt hade lottats. Eller hur det gick till i alla fall. Mm. Kanske varma och kalla bollar. Men tillbaka till dig Marcus och våra Spiders. Vi kan ju faktiskt fortsätta prata lite om den spelare som nämnde på slutet där som Robin bodde med tillsammans med Magashi. Mm. Vi tittar på hans Spider. Och ja, den är också spetsig på vissa specifika håll. Exakt, och det här är då återigen som med... Durmas så är det inne mittfältsmallen. Man hade kanske kunnat argumentera för att man skulle kunna sätta han på offensiv mittfältare, men ja, det är lite gränspuck, så att jag gjorde på central mittfältare helt enkelt. Så man jämförs ju mot centrala mittfältare då här. Och, men det är ju lyckade dribblingar framförallt. De sticker ut. Han gillar ju verkligen att driva boll, vilket man ser när man tittar på honom också. Att han otroligt bra acceleration och fart när han drar iväg centralt i banan, men också att han har väldigt mycket touch i box för att vara central mittfältare, och det var ju för att han var framskjuten i Värnamo och att han är skicklig på att hitta in i boxen och kontrollera bollen i boxen. Mm. Men även hyfsat kreativ när det kommer till extra assister och passningar till boxen. Så att, för här har vi inte med någon skottkolumn eller så att säga. Nej, det är ju för att det är inne mittfältare som man jämförs med. Då. Precis. Så, nej, men alltså han, det är en stark spelare. Mm. Alltså han känns som att väldigt... och ha bra balans. Så här, är du inte förvånad över att han inte står högre på till exempel där defensive duels won? Nej, det är väl inte. Och det handlar ju då om att han har... det är så högt upp i banan han är ofta att det är inte det han har fokuserat på. Liksom. Oftast vinner man ju boll lägre ner i banan när man försvarar. Så att, nej, det är jag inte förvånad över. Utan det är väl ungefär det här man skulle tro. Liksom. Det är väl kreativiteten man kanske skulle vilja spetsa till ytterligare lite, men... Det kan också komma när man spelar i ett bättre lag som AIK är. Ja, precis. Och det är typ expected threat? Ja, den och extra assister och passes to box. Och den trion där. Sticker man ut på dem, då är man ju väldigt, väldigt kreativ. Men man kanske är lite att jobba på där, men fortfarande bra. Det känns som att en speciell spelartyp, eller? Ja, nej, det är lite... Vilket fack ska han in i lite grann? Nej, den är lite... Och det är väl också det jag kan känna, liksom, att man inte riktigt vet hur bra han är. Är han en spelare som kan vara topp i allsvenskan? Jag vet inte. Jag gillar honom, men jag är fortfarande inte helt säker på att han har det. Även om han absolut har en spännande spelstil. Mm. Ja, okej. Okay. Så det vi kan förvänta oss av honom är att han kommer så här, föra mycket boll framåt och vara mycket tvåvägsspelare fram och tillbaka. Ja, men jag tror framförallt när man tittar på Magashi, det man kommer slås över är att när han tar bollen och drar iväg, då tror jag att det är det man kommer att... Okej, okay, wow, nu drog han förbi tre spelare och skapade något. Liksom, att det är vissa wow-moment kan det bli. Mm. Ja, okej. Okay. Abdi Hakim Ali tittar vi på nu. Och ja, han var ju också, spelade också för Vasalund tillsammans med Elias Durmas då, exakt, i Division 1. Och den är kanske inte lika spetsig som... Elias Durmas. Nej, och det är väl det som är liksom spännande. För det första att han är så, alltså, relativt allround. Det är bara att kolla att han sticker ju liksom ut över genomsnittet på nästan allting. Och liksom vinner hyfsat mycket boll. Tar bollen framåt där på progressive actions. Bryter linjen med sitt passningsspel och driv. Väldigt många passningar in till offensivt straffområde. Ja, så det är han ju bra på. Men liksom så här allround-spelare. Han har ju spelat lite box-to-box-rollen i Vasa. Det enda som är... Jag var oroväckande, vet jag inte, men ska man vara liksom, komma från division 1 till allsvenskan, då ska man ju helst ha dominerat. Mm. Och det har ju inte Abdi Hakim gjort. Inte på det sättet Durmas gjorde till exempel. Så man får nog vara lite liksom försiktig med förväntningarna inledningsvis. Men han är ju ung och kan ju absolut utvecklas. Han har några spännande kvaliteter. Hur lätt är det att hitta data från division 1 i Sverige?
Ja, har man Wise Scout så är det lätt. Ja. Men det är lägsta serien de har i svensk fotboll. Okay. Så att, och jag vet, i tusan... Det... det hade varit en division 2-värvning hade varit svårare att hitta. Ja, då hade man fått gå på något annat. Mm. Men Wise Scout har division 1 i alla fall. Okej. Okay. Men Abdi Akinali, det är en allround mittfältare. Ja, han har ju spelat en del som sexa nu på försäsongen och testats där av Brännan. Och alltså, jag kan absolut förstå det. Han är ju liksom en relativt skicklig passningsspelare och kan bryta linjer. Men tycker ändå han har varit så bra som åtta i Vasa, att det kanske är den positionen jag tror att han är bäst i. Mm. Sen förstår jag, AIK har färre sexor än åttor, alltså åttor och tior, det är liksom, jag vet inte hur många AIK har, men det är ganska många. Ja. Så jag fattar ju varför Brännan kanske vill testa honom som sexa, ja. Just för att det är lite brist på spelare där i AIK. Men ja, spännande spelartyp, men kanske inget man ska förvänta sig göra något särskilt redan i år. Nej, okej. Man får göra honom lite tid då kanske. Precis. Men de här defensiva duellerna där till vänster. Mm. Så att han ändå, han är inte så lång, inte så, nej. Så här stark. Liksom, så att, nej, men han vinner ändå en del dueller. Ja, uppenbarligen. Så när han lyckas ju, verkar ju ha någon form av förmåga att vinna tacklingar och lite styrka i kroppen i alla fall. Mm. Och det behöver inte alltid vara styrka, det kan vara att man är skicklig på att liksom, puncha i rätt läge, ja. Helt enkelt. Absolut. Okej. Okay. Aboubakar Keita har vi här. Mm, lite special nu. Det är inte, ja, berätta. Det är inte kontra League Average. Och det är väl framförallt för att han, hans underlag sedan han lämnade Halmstad för massa år sedan. Mm. Det är lite skakigt. Han har inte spelat jättemycket. Så man, nej, får liksom, liksom cherrypicka lite vilka säsonger som är vettiga att kika på. Det här är de två senaste säsongerna där han har varit inne mittfältare. 1920, det röda i belgiska andra ligan. 21-22, det blåa. Annat lag, men också belgiska andra ligan. Mm. Senast kommer han ju från Israel, men där var han mittback. Så att jag tror att han kommer vara mest inne i mitt fält här, AIK. Så jag tyckte det här var mer relevant att kolla på. Men interceptions, kanske ingen skräll. Men där, att han sticker ut där är ingen skräll. Att han har varit bäst i ligan, skulle jag säga, i belgiska andra ligan. Just på att bryta boll innan det når motståndaren. Vilket kanske är lite överraskande att han är så bra defensiv som han har varit. Men oerhört bra på att läsa spelet och... tittar man på honom så har han har väldigt långa ben. Alltså väldigt, väldigt bra på att liksom täcka stora ytor snabbt. Ja. Och ja, men just sin långa kropp så hinner han emellan och läser spelet bra. Så att defensivt är han liksom en klippa om man kommer upp i högsta nivån. Men där på i Löven då, 1920, så var han också ganska bra med boll som man ser på progressive action. Så han har ändå lite boll i sig också. Ja, det är viktigt. Men annars, en tydlig spelartyp. Ja. Alltså Abdi Akinali som var lite allround kan göra lite allt möjligt. Här känns det som att Keita är där för att nej, men bryta passningar. Och ja, det här är en bollvinnare. Stå rätt. Alltså, absolut, det här är en bollvinnare. Och nu är bara frågan hur bra är passningsspelare är han? Det finns tendenser, eller har funnits i alla fall, att han är lite slarvig med boll. Okay. Man har inte så hög passningsprocent liksom, oavsett vad. Sen har han kanske inte alltid spelat i topplag. Och sånt spelar ju alltid in, vad man spelar för typ av fotboll. Men... även jämfört med sina innermittfältskollegor i laget så har han en låg passningsprocent ofta. Så han är ju inte jättebra med bollen. Men defensivt så är han verkligen en klippa. Mm. Ja, man ser på touches inbox. Ja, nej, han stormar inte framåt. Nej, gör han inte. Precis. Han det här var ju återigen då han faktiskt bra defensiv mittfältare. Inte mittback. Nej, utan det här är innermittfältare. Mm. Så nej, han håller sin position där centralt. Men det kan AIK behöva. Hur mycket tror han kommer att spela då? Det beror väl på. Liksom. Han är fortfarande inte anslutet till laget. Så jag vet inte riktigt vilken fysisk form man kanske kan förvänta sig att han är i. Eller vilken kvalitet han ens håller. Men om han håller en liksom, hyfsad eller bra nivå. Då tror jag han kommer få spela mycket. För att just den här spelartypen. Tror jag AIK verkligen kan skrika efter. Om du ska spela liksom, Bilal, Durmaz, Magashi, Fischer ska in någonstans. Alltså, det är ganska många spelare som inte har den här bollvinnartypen. Mm. I sig. Men det har ju Keita. Så att, håller han bra nivå. Då tror jag han kommer få spela mycket. Slutligen då, den sista spelaren vi ska titta på, det är Rui Modesto. Det var när vi började det här programmet så var jag inne på att det här är en spelare som du själv är väldigt nyfiken på. Mm. Ja. Så är det, och så här är det. Alltså, det här är från förra säsongen. Mm. Då var han yttermittfältare. Och gjorde väldigt mycket poäng. Men de underliggande siffrorna har liksom aldrig riktigt lyft. Och man kan verkligen prata om en överprestation rent poängmässigt. Alltså så här, många av skotten han tog gick in, många av framspelarna till lagkamrater förvaltade dem, och den produktionen kan man inte förvänta sig med tanke på att hans underliggande siffror med XG som inte är över genomsnittet och XG assisted som är precis över genomsnittet, de är ju inte så bra.
Däremot skulle man kolla på säsongen innan, nu har vi inte Spider på det, men då var han mer wingback som han kommer vara i AIK. Då stack han verkligen ut. Okay. Och jag tror att den rollen passar honom bättre än att vara ytter. För att då, alltså han är väldigt bra när han får fylla på och ta sig förbi sin spelare. Så liksom, okay, i en wingback-konkurrens i Veikkausliiga och i Finland, då var han fantastisk. Som ytter var han inte lika bra, även om han var bra. Mm. Men, för 7 plus 11, det är från ytterpositionen då? Ja, det är ju förra säsongen. Han var ju mest ytter då. Och det är ju fantastiska siffror, verkligen. Men det var liksom verkligen över prestationssätt till de underliggande siffrorna. Men fortfarande sticker ut precis över genomsnittet på lyckade dribblingar, progressive carries, vilket är liksom en mot en förmåga mer eller mindre. Och även kreativt, extra assister sticker han ut. Så att det är klart att han är en... Han är absolut en bra dribbler och en kreativ spelare, men han sticker ut ännu mer när han får vara som wingback eller ytter. Vad är det som gör att du, då, om han har överpresterat lite mot sina siffror, känner ändå att det här är en spelare som kan vara grym i allsvenskan AIK? Det är just för jag tycker han passar bättre som wingback. Ja. Jag hade inte varit lika optimistisk om han skulle spela högerytter till exempel, för då tror jag inte att han har den kreativiteten och den målfarligheten och den en-mot-en-förmågan som krävs i den positionen. För det är ju olika dynamik liksom när du utgår högre upp i banan och sådär. Just det. Men just wingback-rollen, den är inte enkel, men alltså, den är ganska specifik på sina håll. Att du ska göra en sak, och har du lungor, har du löpkapacitet, har du någon form av spets i kreativitet och liksom driva boll, det har han. Allt framåt blir som en bonus lite grann. Ja, alltså, men om man gör poäng så här, starkt gjort, gör det, för du är ju i grunden back. Exakt, det blir kanske lite så här, lite konstig bedömningsmall på något sätt, men... Men han har många kvaliteter som passar just wingback-rollen. Och jävla mycket hjärta och lungor. Liksom. Han löper ju och jobbar stenhårt. Men så har han det kreativa på det. Så nej, jag gillar Rui helt enkelt. Var det helst en spelare som underpresterar eller överpresterar gentemot sin egen statistik? Nej, jag är hellre en som underpresterar. För att då förmodligen finns det mer att hämta. Som sen kan växla upp. Exakt. En som överpresterar, det är ju alltid lite farligt. Ja, men det kanske också är en egenskap, tänker jag. Att man... Ja, alltså, ja, men hittar du den spelaren som har överpresterat konstant under sin karriär och inte heter typ Leo Messi, då får du ringa mig. Det händer inte ofta. Nej, okej. Okay. Ja, nu ska jag leta. Ja, ja, okej. Okay. Men om man då bara summerar de spelare som vi har gått igenom här och sett då. Mm. Du var inne på lite innan som sagt att det här är den spelare, eller en av dem i alla fall, som du är lite mest nyfiken på. Men Spider-mässigt, är det typ Elias Durmaz som sticker ut mest? Absolut, han som har presterat bäst på sin nivå tidigare. Det är det ingen snack om. Sen är det ju alltid det här frågetecknet, hur bra han klarar steget från division 1 till allsvenskan. Och det är ett stort steg, det förstår ju alla. Sen tror väl jag att han klarar det. Kanske inte går in som start direkt, men säg att han imponerar när han får speltid i början, då kommer ju han vara en startspelare till slut. Det finns mycket fotboll i honom. Så han är också spänd på, och han har absolut presterat bäst på sin nivå tidigare. Vilket är det största frågetecknet här av de här spelarna, tycker du? Det beror på, största frågetecknet sett till vad man ändå förväntar från, alltså då är det väl Abubakar Keita. För att alltså, Abdi Hakan Ali är också ett frågetecken. Men där finns det ju ändå, han är 20 år gammal, det finns tid. Keita kommer in på lite andra premisser. Han är äldre och liksom han förväntas ju leverera nu. Annars är det ingen idé att plocka in honom. Nej. Så det är väl absolut Keita som är det största frågetecknet. Däremot tycker jag att det finns en höjd där. Alltså när han var i Halmstad för några år sedan, då var han riktigt, riktigt bra. Det var väldigt länge sedan förvisso, men men det är väl Keita som är det största frågetecknet. Ja, det blir spännande att se alla de här in action. Som sagt, AIK spelar ju mot Köpenhamn imorgon. Får vi se om Victor Fischer kanske gör några minuter. Och får se honom. Ja, det blir kul att se hur bra han är. Igång. Ja, precis. Och sen så är det dags för Svenska Cupen faktiskt. Ja. När Västerås ska bege sig till Tele2 faktiskt. Men det tar vi då. Tack för idag, Marcus. Tack själv. Alltid trevligt när du besöker studion. Detsamma. Och gå igenom lite spelare på det här sättet. Ibland får man en liten annorlunda bild av spelarna också när man kollar på dem. Vissa har man en ganska tydlig bild av att så här funkar de. Magashi för mig till exempel är fortfarande lite så här, vad är det? Var ska man, återigen vilket fack ska man placera in honom? Och det ser man också på hans spider lite grann. Ja, nej, det är lite oklart. Jag håller med. Jag vet inte heller riktigt hur Magashi ska... Jag vet inte riktigt vad han är bäst på liksom, och vilken roll som passar han bäst. Är han 8? Är han 10? Ska han spela ytter? Alltså, ska väl vara centralt? Men det är en oklar spelare. Och det gör ju att jag också är väldigt exalterad över att se honom. Nej, verkligen. Klickar det, då kan du ju flyga. Och få sin egen bild av spelaren. Ja, men tack. Tack och välkommen tillbaka. Tackar. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt nästa torsdag. Vi ses då. Tack för idag.